Och så har hon lärt sig väldigt mycket. Hon har blivit så lydig. Och ja, hon lyssnar på en hel del ord som jag säger till henne. Om jag säger till exempel, förlåt, plats. Eller om jag säger liggkorgen. Eller om jag säger stå. Ja, då gör hon alltid som jag säger. Och när jag ropar på henne i skogen att hon ska skyndas att komma, ja, då kommer hon. Utom ibland förstås. Ja, för då är det något som är mycket mer intressant. Sen en annan sak med Flisa, att det är lite av en tjuv över henne också. För hon älskar mat. Allt som går att äta, det tycker hon är underbart. Igår skulle jag få en chokladbit efter middagen när jag hade ätit min mat. Den låg i min handväska. Vem hade varit och öppnat min handväska och tagit min chokladbit som jag skulle ha? Flisa. Så nu kan hon öppna handväskor också. Och sen en annan sak med henne, att hon gillar att rulla sig i saker och ting. Lera och... Jag vill inte bara tala om allt hon rullar sig. Så när vi kommer hem ibland så måste jag bada Flisa. Och det är hon inte så förtjust i. Tycker inte ni det är skönt med ett varmt, härligt bad? Det är väl mysigt innan man går och lägger sig på att bada ett varmt, skönt badkar. Eller hur Flisa? Nej, här kan ju inte jag sitta och prata. Utan vi är faktiskt här för att se på film. Varje lördag hela sommaren så ska vi titta på Folket i Mumindalen tillsammans. Men idag så kommer det tre män till Mumindalen för att tjäna pengar. Nu ska vi se hur det går. Det var väl bra att mormor häxan kunde trolla bort de där tre gubbarna. Och min pappa hade det härligt i badet. Där kunde han ligga länge, länge. Men hörni, jag är ju också mormor och farmor med för den delen. Tror ni jag kan trolla? Låtsas att jag är en häxa. Jag ska se om jag kan trolla. Här har jag en servett. Ser ni den? Så. I den ska jag nu lägga en tandsticka. Ser ni den? Så. Jag viker ihop den till en fyrkant. Ungefär så där. Och nu, förstår ni, ska jag bryta sönder den här tandstickan. Jag kan ju se vad som händer då. Mm. Hör ni det här? Shh, Lisa. Shh. Hör ni att jag hade sönder? Jag kan göra en gång till. Hördes kanske lite grann. Jag lovar att den är sönder. Då ska vi se. Nu vecklar jag upp den. Och vecklar upp den här. Och. Tändstickan eller tandstickan är hel. Var inte det ett mysterium som säger? Jag kan trolla jag med. Tror jag. Ska jag berätta vad jag gjorde. Jag har två sådana här tandstickor. Och så sticker jag in den ena i folden som finns här. Och när jag viker ihop duken så har jag sönder. Så här ligger den här som jag knäppte med. Vet du vad tycker jag göra? Men berätta inte för någon. Nej, det är bara jag som berättar för er. Så då har vi trolleritrick ihop. Förstod du det, Flisa? Vad bra. Ja, hörni. Nu ska vi se hur vi ska göra här. Jo, det var rätt att fråga. Tror ni på spöken? Flisa, hon är ju lite grann sådär att hon tror på spöken ibland. Det vill säga hon tror hon ser saker när vi är ute i mörkret, buskar och sånt. Och då blir hon så rädd. Då måste jag gå med henne fram till den där busken för att visa vad det verkligen är för någonting. Hörrni, vi kommer tillbaka nästa lördag, Flisa och jag, 17:45. Och då ska vi titta på mer Muminfilmer hade jag tänkt. Men nu så ska vi få se, träffa Jessie som flyttar ut till ett stort hus på landet. Och där har hon hört att det finns monster på vinden.